Nu, Tony, vi ska baka lussekatten. Ja, katten. Mm. Ja. Det är 30 minuter. Så ja. Ja. Det har gått 30 minuter. Nu har det gått 30 minuter. Ja. Jag kommer inte ihåg hur det ser ut. Så. Måste kunna... Vad är den färdig där? Ja, det är en sån här knorr, du vet, en sån här, det är en sån här grej i slutet. Det ser ut så... Ah, okej! Det var ju trevligt med lite musik. Helt... Russin ska vara två russin, Tony, annars det är inte snyggt. Så, två varje. God jul allihopa. Jag och mamma har ju lagat... Russikatten. Framförallt så har vi ju haft i kaffe i den. Det var nytt för dig ju. Ja, den har aldrig jag provat när den bakat. Det är den kaffe i. Ja, vi har glömt att pensla den med i mat. Ja, men nu ska jag göra det. Ja, nu gör vi det. Ägg! Ska du pensla det ägg, inte det? Nej, vi ska pensla med i mat. Mat? Ja, alltså, du vet... I mat. Ja, så. Det är andra väst om det. Det är grädde ju. Ja. Så. Ja, fantastiskt. De blev fina, va? De blev riktigt bra. Det är smak så mycket den grädde. Det är sant. Smaka... Oh, förlåt. Mm. Vadå gräddsmak? Jag känner ingenting. Det smakar grädde. Mm. Inte så tjock grädde, men det är precis... Mm, vad gott.